Ja, vi har ju beredskap då på elnätet som matar in i området. Och ja, det är att hålla det igång. Vi har 7 minuter på oss att göra vissa kopplingar. Ja, bland annat så är det ju i somras, höstas här, så grävde man ju upp en ny mellanspänningskabel hit till området. Så det är ju ordentliga förstärkningar gjort. Ja, vi har en av våra servicebussar stående här alldeles i utkanten på området med de nödvändigaste reservdelarna då. Lite säkringar och apparater. En extra driftledare för just VM:et och så är vi 2 montörer på plats här i anläggningen. Ja, det är väl den korta tiden man har på sig att lösa någonting. Det är väl det som kan vara lite känsligt, men vi är förberedda, så vi känner oss trygga. Ja. Och utan oss skulle de inte garantera allt.